Hej, jag heter Gunnar Tufvesson. Jag är i huvudsak pensionär idag, men jag har jobbat runt 35-40 år med huvudsak njurtransplantation och organdonation. Men jag sysslade också lite grann med Langerhanska öar och bukspottkörteltransplantation. Jag har varit chef för verksamheten i Uppsala under ett antal år. Jag är akademiskt intresserad, så att jag har varit professor där också i transplantationskirurgi. Sen har jag jobbat med det här som vi ska prata om idag, i IDEFIRIX-IDES, där jag har varit studieledare för en av de viktigaste studierna innan man så att säga börjar närma sig registrering eller mera användarna. Och naturligtvis, eftersom jag har jobbat med substansen från aktivt från säg ungefär 2008-9 till 2017-18, och sen följt lite vad som har hänt efteråt, så vet jag relativt mycket om den. Inte allt naturligtvis, men rätt mycket. Gunnar, stort tack för att du ställer upp och pratar med oss på Mord mer organdonation. Och precis som du nämnde ska vi idag prata om donatorspecifika antikroppar och då ett läkemedel som finns nu som kan, en behandling som kan hjälpa personer med höga nivåer av donatorspecifika antikroppar och möjliggöra för att man kan bli transplanterad. Så jag tänkte att du ska få börja med att svara på frågan vad donatorspecifika antikroppar är för någonting. Första gången de ställer till problem, det är om, eller skulle kunna ställa till problem, är om vi har bildat antikroppar mot andras transplantationsantigen. Vi bildar ju inte mot våra egna, men vi kan potentiellt bilda mot någon annan. Hur kommer vi på att bilda sånt där? Ja, det finns i princip tre olika sätt. Och det som påpekades ett tag, det var att blodtransfusioner kunde ge det. Men om man tittar lite närmare på de som har fått några blodtransfusioner, så är det ofta så att även om du har bildat antikroppar, så är de ganska variabla och brukar kunna försvinna och så vidare. Kanske inte imorgon, men ett år senare så är det inte riktigt samma. Däremot, om du har varit transplanterad och exponerad för ett annat organ, så är det väldigt vanligt att du bildar lite antikroppar mot det. Tyvärr är det så att om du var transplanterad och av ena eller andra anledningen inte tagit dina mediciner som förhindrar avstötning, så får du som regel en högre och en bredare antikroppsbildning än om det är ett gammalt transplantat som puttrar lite långsamt ut efter en 10-15 år. Så några av dem som antingen slutat ta medicinerna för de tycker de inte behöver dem, eller blivit till exempel så allvarligt infekterade att man ansett en livräddande insats att ta bort immunsuppressiva läkemedel. Det tredje är graviditet i sig själv gör att kvinnor oftast då har, i varje fall vuxna kvinnor, har mer antikroppar. Tittar då på varför är det inte bra att ha höga nivåer av donatorspecifika antikroppar när man ska bli transplanterad? Ja, då är det så att om du har tillräckligt höga nivåer och försöker transplantera ändå, då svartnar organet på någon timme. Det blir bara helt förstört. Det går inte.
Det här är en kunskap som man har haft ganska länge till sin transplantationens barndom. Det kallas då hyperakut avstötning. Och med dagens så att säga korstestteknik så inträffar det väldigt, väldigt sällan. Säg att den här korstesten då inte ger något utslag, den här grova tekniken så att säga. Så med dagens teknik som finns så kan vi se att vi också kan upptäcka mindre mängder antikroppar. Och det finns idag då tekniker där man liksom kan, om du vill bli njurtransplanterad så kan man screena dig för att så att säga räkna på de här sannolikheterna att ja, du har mycket eller lite. Och några kan vara väldigt enkla så tillvida att om du bara undviker det och det transplantationsantigenet så kommer det här sannolikt att gå bra. Och då är de lätta. Men sen så de som har antikroppar, då är det liksom kris på att finna någon överhuvudtaget. Men man kan statistiskt någorlunda beräkna hur stor chansen är. Du Gunnar, skulle man kunna säga då att höga nivåer av donatorspecifika antikroppar gör det svårt att hitta en matchande donator? Det där med höga nivåer, det är så att det är spektrat av bredden som är den ena. Ja. Att har du mot väldigt många olika transplantationsantigen, och jag kallar egentligen det här hellre för bredden. Mm. För sen så kan var och en mot de olika vara mycket eller lite. Och då kan man säga det att har du väldigt lite, det är inte noll, du kan se att det inte är noll, men väldigt lite, så kanske det går bra ändå, va? Den här behandlingen att ta bort antikropparna i tillräcklig mängd och få dem åtminstone vara borta, ja, en knapp vecka. Det funkar på 95%. Du, Gunnar, vad skulle du säga är höga nivåer av då donatorspecifika antikroppar så att det egentligen blir ett problem att hitta en bra matchning? Alltså bredden är en väldigt viktig sak. Och är det så att det spelar också roll vem du själv är. Om du har så att säga den absolut vanligaste vävnadstypen själv, då är det ju så att många fler givare också har den där vanliga vävnadstypen. Så då kan man ju se att även om du kanske inte har antikroppar mot alla, så ändå att du kommer aldrig hitta något korstestnegativt organ av den anledningen att du själv har en så enormt ovanlig vävnadstyp där givarna finns. Det viktigaste är kanske bredden och höjden på antikropparna. Hela det här, det är väldigt viktigt, vem du själv är, vilka antigen du har, ungefär bredden på antikropparna och ungefär med, kvantiteten mot varje. Gunnar, du har ju varit med i den här studien om den här behandlingsmetoden som vi pratade om, ID4X eller ID4X. Mm. Som är en behandling som tillfälligt då minskar eller helt tar bort antikroppar för att man då ska kunna möjliggöra för en transplantation. Ja. Och det här är ju superintressant och spännande, för det finns en hel del som människor som väntar på organ som har höga nivåer då av vad vi ska säga donatorspecifika antikroppar. Vad kan du berätta om den här behandlingen? För det första så gjorde man så att man började med att göra det här på friska frivilliga. Och det gjorde man i Lund på ett sånt här fas 1-laboratorium. Det var kanske 20 stycken totalt som blev exponerade för det, med några kontroller hit eller dit.
Men det var fullständigt biverkningsfritt. De mådde bra, de fick inga infektioner. Det hände överhuvudtaget ingenting. Så att det enda man kunde se på att det hände någonting, det var att ta ett blodprov på dem och se att antikropparna var försvunna si och så många dagar, som regel en vecka. Där fick man ju ungefär fram dosen. Där vi provade på vad då patienter som vi redan hade på väntelista för njurtransplantation, där vi visste att de hade mycket antikroppar, så kunde vi ju se om vi gav det där, om de försvann då. Det blev väldigt fina effekter. Jag måste säga det att det blev överraskande fina effekter. När vi dessutom använde en metod där man mätte sannolikt de värsta typerna av de här antikropparna, de så kallade komplementfixerande antikropparna, så var de helt försvunna. Alltså det blev noll. Jag kommer inte ihåg patient 2 eller 3. Så ja, han var ju som alla andra med sina antikroppar efter 6 timmar. Och så dök det upp en njure och så gjorde vi en korstest och så var det negativ och så satt vi in njuren. Det där var, tror jag, 2014. Jag lever än idag, högönsklig välmåga, njuren puttrar på. Det hände aldrig någonting, han fick inga avstötningar, ingenting. Och han fick i stort sett sedvanlig medicinering. Visst är det så att det här läkemedlet tar ju bort, efter 6 timmar tar det bort antikropparna, men antikropparna kommer väl tillbaka sen igen? Ja, det gör de efter en vecka. Ja. Och de kan till och med ibland komma tillbaka med fler än innan. Så spelar det många gånger ingen roll. En del får avstötningsreaktioner. Men för det mesta går de ganska lätt att behandla. Sen så gjordes det en serie i Sverige. Sen så gjordes det ungefär lika många i USA i Kalifornien, så att säga stora publikationer av att det här funkar. Sammantaget kanske inte så många patienter då, alltså det kom vi upp till ungefär 20 behandlare då. Men det funkade, det var ju poängen. Sen har det gjorts några tilläggsstudier och lite mer omfattande och så vidare, både i, med några fler ställen i USA och med några ställen i Paris och Uppsala och så vidare. Och jag menar, egentligen har det inte kommit fram några riktiga bakslag på det. Men vad är det för behandling man får då som patient? Är det en injektion eller någon tablett eller någonting? Hur ser det ut? Ett dropp på en kvart. Och hur påverkas patienten då som får den här behandlingen? Det liksom, du sa att det är inget obehag eller smärta eller några bieffekter. Nej, det finns angivet att det är en patient som har reagerat. Och den var jag med om själv, som blev alldeles högröd i ansiktet. Och mig vetligt så har det egentligen inte varit några andra infusionsrelaterade biverkningar. Men alla de här patienterna som ni gjorde i den svenska studien, alla blir då transplanterade med ett organ när man fick den här behandlingen? Ja, alltså de där det var, vi hade planerat att behandla och sen transplantera, där blev alla transplanterade och det gick hur bra som helst. Vad skulle du säga är en bra, lämplig patient för den här behandlingen? Om man tittar liksom antikroppsnivå, pratar vi de som kanske har antikroppar då runt 30%, är leder de som börjar närma sig då 80-90%? Det är så här att när du kommer upp till 80-90%, då är risken att du blir hängande kvar år efter år på väntelistan. Men, så det är det ena. När du kommer neråt i skalan så är det ju liksom, för det första är procentsiffrorna, de måste man ta med en nypa salt så att säga. Om det visar sig att du upprepade gånger slår i korstest. Och man, jag menar, många gånger gör vi så att vi kör de här korstest,
Får vi in en njure med en potentiell, eller så att säga en givare, så korstestar vi alla som har antikroppar. Är det positiva, upprepade positiva korstester, då blir du inte transplanterad. Så behandlingen är alltså lämplig, kan man säga då, för personer som står på väntelistan då för ny njure, som detta är i det här fallet, som har upprepade positiva korstest, är en lämplig patient att ta del av den här behandlingen. Ja. Men om man tittar då på potentialen i den här behandlingen, så också då att man bara inte bara tittar på så att säga matchning, väntelistan, avliden donator, utan här har vi en potential för de som har en levande donator där man då har ett positivt korstest och man då har donatorspecifika antikroppar. Då skulle den här behandlingen kunna vara ett väldigt bra behandling då för mottagaren när man har en levande donator. Jajamän, det skulle lösa mycket logistik, förkorta tider i dialys, göra allting. Så att, och utan, som jag kan se, till några större nackdelar. Om man som patient då har fått den här behandlingen och blivit transplanterad, är det någon kompletterande behandling då utöver den ordinarie medicineringen som man får vid transplantation som man behöver ta till för de här patienterna? Det finns ett protokoll som man förordar och kör i de studier man faktiskt gör idag, där man kompletterar med immunglobulin alldeles i början, och så ger man rituximab som är en monoklonal antikropp mot B-lymfocyter. Både immunoglobulinbehandling och rituximab har väldigt, väldigt lite biverkningar och problem. Annars är det nog egentligen bara fullföljd immunsuppression. Behandlingen är ju idag faktiskt godkänd som en behandling och läkemedel för transplantation av njurar från avliden donator. Ja. Vi har varit inne och pratat lite grann på just potentialen när man då kan bli transplanterad av levande donator, men man då får en inte får en matchning helt enkelt. Så när tror du att den här behandlingen, eller tror du att den här behandlingen skulle kunna bli aktuell för även levande donatorer och för andra organ? Ja, om vi börjar med levande donatorer, så det pågår åtminstone en, möjligen två studier. Mm. Som ska svara på den frågan. Och där är jag inte särskilt orolig. Där tror jag att svaret blir ja. Men tror du att det här läkemedlet skulle kunna passa då för de som väntar på andra organ och njurar med höga donatorspecifika nivåer? Ja, det tror jag. En dos man tar en gång och aldrig mer kan ta det, eller om man tror att man då kommer kunna ta fler doser av det här läkemedlet? Ja, det finns två saker som gör. Om du ger det tillräckligt tätt så hinner ju aldrig antikropparna komma tillbaka. Inklusive de antikroppar som reagerar mot enzymet och som skulle kunna göra enzymet verkningslöst. Vad gör enzymet? Jo, de bryter ner antikroppar. Alltså kommer inte det där att inträffa. Så ger du sig var tredje dag för att du vill ha lite längre tid än bara en vecka för att vara säker. Så kommer det där naturligtvis att fungera. Men eftersom jag säger att det är inga framställningskostnader för det, så kan man lika gärna göra så. Men det är inte, man har inte provat ut det där, och det tycker jag är jävligt synd. Så det finns ju mycket potentialer i både behandling och för alla som står på väntelistan, och också vad det gäller njurar då, men också levande donatorer, och också potentiellt för personer som väntar på andra organ. Svaret ja. Ja,
Men då är ju min, nu har du varit inne lite grann på här då, om man tittar förutom prisbilden på läkemedel, tror det finns några andra orsaker till att det är så få, både inom sjukvården men framförallt också patienter som känner till den här behandlingen? Ja, alltså det är ju så här att när det gäller att diskutera direkt med patienterna och vara patientens rådgivare, så måste du ju hålla dig till vad så ska du ju inte spekulera så väldigt mycket om framtiden, utan då ska du ju resonera i förhållande till hur det ser ut idag. Och då kan vi säga att med den snäva indikation som finns idag så berör det inte så där förskräckligt många patienter. Jag menar, vi rör sig om, vad har vi, 4 transplantationscentra, rör sig maximalt om 10 patienter per centra och maximalt 40 patienter. Och du har väntelister på 400, va? Så du inser att det är väldigt få med de indikationer som är. Det skulle jag själv också säga, det att om jag skulle prata med en patient idag som har lite antikroppar, så skulle jag inte ta upp det här och säga att jag är i en framtid kanske. Man ska inte lura folk, liksom, för vi vet inte hur framtiden ser ut, va? Utan man får hålla sig till det som är tillåtet idag. Om man nu är en person som sitter och lyssnar på detta och har höga nivåer av antikroppar och blir lite nyfiken på att veta mer, vart tycker du att man ska vända sig då? Så här, jag vet att på varje transplantationscentrum finns det minst en person som kan lite mer om det hela. Det kan vara olika personer på olika ställen, så jag tror inte det är praktiskt för mig att sitta och namnge dem här, utan då får man antingen direkt eller via, om man säger att du sitter i Örnsköldsvik och har det här problemet. Men kanske du ska be någon förmedla kontakten till Sahlgrenska, va? Och be att få prata med någon där som kan någorlunda om det hela. Och sen så, om man inte är nöjd med det svaret, så kan man ringa till Uppsala eller Stockholm och ställa samma fråga. Vi har ju, jag menar, second opinion kan du ju alltid, åtminstone på frågesidan, alltid på ett land som Sverige. Men man skulle kunna säga att rekommendationen till personer som har då höga nivåer av donatorspecifik antikroppar är att prata med sin läkare och sjuksköterska om detta och slussas vidare då till den transplantationsenhet man skulle tillhöra då. Ja, precis. Och kanske inte kan få svar på en gång vad det betyder i det enskilda fallet. Det här jag sa förut, att alla tester som man gör för att titta på de här antikropparna, de gör du ibland inte så att säga, de är inte gjorda i en handvändning. Ibland kan det så att säga ta flera månader innan du har trasslat det rätt och vet. Jag vet bara hur vi lokalt gör i Uppsala när vi uppmärksammar sådana här patienter. När de kommer så att säga som nya till oss, och vi ser att det är ett antikroppsproblem. Då kanske det tar, då ber man först vända oss till utbildningslaboratoriet eller kliniska immunologen eller vad man nu kallar det, lite olika på olika ställen, göra en analys av de här antikropparna så gott de går. Och sen så diskuterar man det tvärprofessionellt, vad man kan göra åt det hela. Och då har man ju typ konferenser då. De kanske inte har varje dag, utan gång i veckan eller en gång var 14:e dag, lite grann beroende på hur det ser ut. Och då kan man ju
så att säga då också gå till statistiken och titta, spelar de här antikropparna någon större roll eller inte? Och sen så säger man, nej, det tror jag inte, vi gör inget mer. Och så ser man då att ändå att korstesten har tyvärr ändå blir positiv. Då är det bara att konstatera att verkligheten överträffar statistiken. Vilket händer? Det är ju det som är med statistik. Det är ju en sannolikhet för att vara. Det är ju inte en sanning. Så har ju Tage Danielsson redan på sin tid talat sannolikt, pojke. Gunnar, då säger jag stort tack för att vi har fått prata med dig om det här spännande och intressanta området. Och jag tänker att vi får säkert anledning att återkomma kring det här läkemedlet och vilka områden och patienter som kan bli aktuella för behandling. Ja, vad kul.